Idag ska familjen Andersson äta smaskigt julbord på en riktig herrgård. Herr Andersson? Ja. Och hur många blir ni? Ja, då ska vi se vad vi kan ordna. Varsågod och ta för er så länge. Sune äter inte mätt på sånt som jag har hemma. Nu blir det ju sill och sylta och grejer. Sune är jättehungrig. Ingen i familjen har fått äta något på flera år för att riktigt spara sig till julbordet. Lille gubben, står du här med ditt äpple när det finns så mycket gott på bordet? Va? Ta lax. Det är dyrt. Eller gott, menar jag. Du får jag inte ner en bit till. Du? Älskning. Ja. Lite kvällsvickning. Ja, det är till vår hund, tänkte jag. Han äter så gräsligt. Vi har väl en hund? Håkan, har inte vi hund? Vi har väl alltid haft hund? Ligger ute i bilen, stackaren. Tyst, Buster, vi kommer snart. Nej, han ska inte. Vissa borde man dra in veckopengen för. Ja, men Rudolf. Jag skäms. Vad ska vi med en sån där till? Ja, men om jag har betalat ersättning för den har jag väl rätt att ta med den här. Vad ska vi med en mattfattig det är årligt? Du, klipp av här. Vi kan bli dumma. Julgransmatta kan vi ha. Det skulle du ha tänkt på mycket tid. Nej, men vad i... Åker ni skidor på barmark? Snälla, rara Sune och Håkan, det begriper ni väl att ni inte kan åka skidor utomhus när det inte finns någon snö? Det förstår ju vallan också. Det gör nog vettigt istället. Nu åker jag hämta mamma. Vi ses. Hej. Var ni alla? Ja. Tack, hörni. Jaha, var vi här igen? Kan vi åka till någon riktig backe någon gång? Vadå, det blir inget fel på den här. Någon som vill tävla? Nej, tack. Du fuskar jämt. Mamma? Ja? Är du ungkarl nu? Ja, kanske det.
Om du skaffar ny pappa, skaffa rik då. Karin! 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 Ska vi verkligen slänga den här? Ja, ja. Nej, sa jag! Kom hit! Oj, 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 oj då. Ja. Hur var det här då? Tuss. Fy på dig! Inte så nu. Ska... Karin, du tror inte att... Ja, nej, det var ingenting. Det ska ordna sig på... Den är... Ja, ja, ja. Det är inga problem! Jag fattar nu! Voilà. Nämen. Men älskling, den är ju så ny. Nej, den är bättre. Bra ring. Ja. Tryck. Ska jag? Ja, det ska du. Ding. Tryck med foten. Det håller den för nu. Vad du vet, är duktigt, Håkan. Ja, det är du äter mycket. Man får ju ingenting innan julafton. Ja. Och det är ju gratis också. Vem har sagt så? Han. Ja. Nej, men det var ju bara ett skämt. Inte så, eller hur, Karin? Det var ju bara... Ja, så var det han som sa det. Ja, han har alltid varit likadan. Jag kan berätta för er att när han kom hem från festen när han var så stor som ni, så kom han hem med korvar i fickorna. Ja, det var många gånger det. Ja, han gör det fortfarande. Ja, men. Hur får man verkligen hugga en gran här? Anna. Jag betalar skatt. Jag har gjort lumpen. Jag skänker pengar till Rädda Barnen. Jag har alla rättigheter på min sida. Allemansrätten. Alla troll ut nu! Hur långt har vi kört egentligen? Ja, 6, 18 mil ungefär. Hur så? Vet du, pappa? Den här bilresan har kostat mellan 165 och 170 kronor. Hittills. Ja. Jaha, det är ju i alla fall billigare än att gå ner på torget och hyra en, eller köpa en färdighuggen gran för 200 spänn. Då får vi ju frisk luft också, och naturupplevelser och en underbar dag. Du, Anna, gå dit bort och börja. Du har en stropp där någonstans. Då kan ni börja... Binda med... Så där. Och vad försiggår här? Vaktmästaren. Du vet väl att det är förbjudet att hugga gran utan tillstånd? Jo, det... Han har betalt skatt och gått till lumpen och skickat pengar till Rädda Barn!
mest trött, tror jag. Sätt på dig strumporna nu. Fotbollstrumporna? Ja, visst. Jag hade fotbollstrumpor varenda dag när jag var grabb. Och farmor fick aldrig tvätta. Har jag visat dig mina fotbollstrumpor? Ja. Bra, vänta. Ja, de är i garderoben och står här utanför. Titta, Sune. Mina fotbollstrumpor. Inom laget! Inom laget! Nu ska vi se någonting. En minut kvar nu. Håller de nollan så har vi 10 rätt. Nej, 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 nej. Nej. Bo! Nej! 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 Älskling, det var länge sedan Barnsley höll nollan på bortaplan. Lotto. Blev ingen lotto heller. Det nu är joker. Nu är det joker. Fem sista siffrorna. Det är 30 000. Det är du har inte kryssat för, Jocke. Ja, nej. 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 Så. Det är slut med tips för min del. Inte en lottorad till, alltså. Inte en penninglott tänker jag köpa. Inte ens en liten löjlig lott på något barnens dag tänker jag köpa. Älskling. Du har väl tur i kärlek i alla fall.